Tack, herr president. Om jag istället för att resa hit från Sverige kom med tåg från min andra hemstad, Sarajevo i Bosnien, skulle denna resa ta 48 timmar. Jag är väldigt tacksam att jag är svensk parlamentariker. Det är extremt mycket enklare att vara det. Det är naturligtvis orimligt. Brist på tåg och vägförbindelse har skapat stora, enorma kommunikationsproblem i östra Europa och har hindrat ekonomisk utveckling, skadat jobbet, minskat rörelse av varor, tjänster och människor och skadat turismen, skapat problem med energitillgången och försämrat klimatproblematiken. Därför måste vi göra något åt det. Jag är väldigt glad att kommissionen har redan föreslagit ett paket och det är bara att välkomna mig. Jag hoppas det ska komma mer och hoppas att insatserna ska ske snabbt och att pengarna så småningom ska bli fler, så att utvidgningen i östra Europa blir mer omfattande och att utfällningen sker tillräckligt ofta, så att resor i regionen inte längre känns som absurditet. Tack.